årets, året, årets första söndag som vi firar tillsammans. Så därför tänkte jag att vi börjar att prata om mottot för 2014 och faktiskt ända fram till 2020 som mor har gett. Här har Katsuki skrivit, så det är jättefint. Jag ska läsa. Let us become true owners of Chonilguk, who practice true love in resemblance to our Creator, the heavenly parent. På svenska blir det så här. Låt oss bli sanna ägare av Chonilguk, som praktiserar sann kärlek i likhet med vår skapare, vår himmelska förälder. Så att Sanna mor, hon gav det här 15 december förra året. Och sen påminde hon alla nu i början av året att det här är mottot som gäller ända fram till 2020. Så att far brukade bara ge ett motto för varje år, men det här har vi att hålla oss till ända fram till 2020. Och observera att det är en riktig mening. Det brukar inte vara när far gjorde det, var en hop med kinesiska tecken och så diskuterade alla där i Korea typ en månad innan man förstod vad det egentligen betydde. Och vi fick hela tiden revisioner. Ja, det betyder det här. Och sen, nej, nu har vi ändrat oss. Det här betyder det. Men det här är ju klart och tydligt. Och en mening till och med. Så att det går framåt. Det tycker jag. Va? Ja, kvinnor kan. Det är ju bara det. Ja. Nej, men far han skrev ju motton med de här penslarna. Det var lite dramatiskt när han skrev, tyckte jag. För alla sprang omkring och försökte hjälpa då. Och det var mycket kinesiska tecken. Så far han tyckte ju väldigt mycket om kinesiska tecken. Och han valde de här orden väldigt noggrant. Det var liksom aldrig någon slump. Och han skapade även nya ord, så att det är inte så att man bara kan titta i ett lexikon och kolla upp vad det betyder, utan det är en tolkningsfråga. Så idag så tänkte Katsuki idag att vi tittar inte på bara den här meningen. För meningen, vi har alla hört principerna många gånger om, så vi förstår liksom meningen. Det här är någonting vi kan. Men jag tänkte att vi ska titta på den här meningen, det här mottot med utgångspunkt från de kinesiska tecknen. För att förstå en lite djupare betydelse. För om man förstår var de här tecknen kommer ifrån så kan man förstå lite hur man tänker. Katsuki sitter och skrattar. Egentligen borde ju han berätta det här, men det är han som är experten och nu står jag här framme istället. Men i alla fall, vi har i alla fall jobbat på det här tillsammans för att kunna förklara det här. Ungefär hälften av alla koreanska ord, de har kinesiska tecken. Och en del viktiga ord här som finns i mottot, det har även kinesiska tecken. Så om vi börjar med den första, ägare. Chuin. För i mottot så är det sann ägare. Låt oss bli sanna ägare. Chuin. Och det första tecknet, det är uppdelat på två. Det är en liten grej där nere. Och sen är det någonting som står upp så där. Eller ja, men där är det nere i alla fall. Sen åker den upp liksom. Och då undrar man, vad är det? Jo, det är en veke och en ljusstake betyder det där tecknet. Och det är inte bara att det är en veke och ljusstake, men ljuset måste brinna. Det får inte vara släckt, utan det måste brinna. Och det har betydelsen att någonting är i centrum av händelserna. Det är i centrum och det är någonting levande. Så ägare betyder det. Ja, du får ställa dig upp, kom. Han
Ja. Veke. Veke, ja. Veke sitter i centrum. Ja, Veke sitter, precis. Därför blir det centrum. Ja. Ja, men du får gärna vara kvar här, pappa. Eller du måste sköta datorn. Eller nej, det gör jag. Du kan stå här. Det är jättebra. Jag ville att han skulle vara här, men han sa nej först. Så. Ja, nu är han här. Det här var första tecknet alltså. Ljusstake, en tänd ljusstake. Andra tecknet är det här. Det betyder det är människa. Alltså, så bilden är en stående människa som man ser från sidan. En del tror att det är liksom två människor som lutar sig mot varandra så här, men det stämmer inte. Utan det kommer härifrån. Det här är den ursprungliga bilden. En stående man. Som, ja, det är inte bara att han står, utan han gör någonting aktivt med händerna. Alltså. Man ser, det är en människa som är aktiv. Antingen går man så här, eller också har man händerna framför sig så att man gör någonting. Alltså ägare har att göra med att man är aktiv, att man gör något. Så att observera, det är inte att man sitter ner. Då är man ingen ägare. Man ligger inte ner heller och sover. Det finns liksom inte i tecknet, utan man står upp. Ja, det här är lite hur tecknet har utvecklats. För ibland de här kinesiska tecknen, en hel del utav dem kommer från att man rent har avbildat människan liksom eller grejer som berg och vatten och sådär. Så att det här är ett av de här tecknen som det är liksom bara bilder. Och när vi gick igenom det här tecknet då för ägare och med ljusstake, så en annan vinkling i att, som Katsuki berättade, i kristna kyrkan i Japan, då använder man alltså chu som ägare, som också betyder herre. Med en japansk tolkning, det är att det här tecknet som en ljusstake, det är att Jesus är som ett levande ljus som offrar sig själv för att ge ljus till andra. Och Jesus, han pratade ju också om att vi måste vara ljus för världen. Ni är världens ljus. Ett berg en stad på ett berg kan inte döljas. Så att ja, ägare och ljus, levande ljus, vara i centrum. Man ser, stå upp, vara aktiv. Det har att göra med att vara ägare. Så där kan vi ju lära oss någonting. Och så har vi, nu tryckte jag bara på den här. Nu måste du fixa till det där. Nu får du inte vara här längre. Ja, nästa tecken är i alla fall Chonilguk. Nu blev det lite fel. Ja. Kan jag göra så här? Ja, nu blev det. Ja. Chonilguk. Det känner vi ju till. Det är gammalt vanligt tecken. Men Chonilguk är egentligen en förkortning av det här. En mycket längre uttryck. På engelska Cosmic Peaceful United Nation. Om man tittar på de två första tecknen så står det faktiskt i Chonsongyong så här. Var börjar himmelriket? Det startar från våra familjer. Vilken är då vår ideologi? Det är en väg för familjen. Den kosmoscentrerade ideologi som vi eftersträvar är ideologin som härstammar från himlens hus. Ordet kosmos består av tecknet för Chon, som betyder himmel, som är det första tecknet i Chonilguk, och tecknet för Ju, som betyder hus. Alltså de två första tecknen betyder himlens hus. Så det är dit vi ska, det är det som är målet.
Och de andra tecknen, de känner vi också till. Det är fred. Fred. Hej. Fred finns alltid med på ett hörn. Jag vet inte hur han bär sig åt. Fast det ska ju vara med stor bokstav. Tongil, precis som vi sjöng här innan. Marco valde låten där. Vi sjunger Tongil. Och det är en nation. Det är inte bara land eller markområde, utan det är en nation som vi alla hör samman. Så det är ett mäktigt tecken med många djupa betydelser. Och det är dit vi ska. Så nu har vi målet. Vi vet vad målet är. Sen har vi ett annat intressant tecken här. Praktisera. Måste jag dricka lite. Och i det här fallet är det ju då praktisera sann kärlek. Om man tittar på det första tecknet här. Den första tecknet är liksom av två olika. Det där med som ser ut som ett slags tak. Det är ett förrådsrum. Alltså ett förråd. Och nästa tecken som ser lite konstigt ut, men det är musslor som knyts ihop med en tråd. Och varför gör man då det? Ja, förr i tiden, och kanske inte idag, men inte så länge sedan i Afrika, så använder man musslor som betalningsmedel. Det är föregångare till mynt och sedlar. Kanske inte här i Sverige, för då har vi inte så mycket musslor, men i Afrika och Kina, så ja, många musslor, mycket pengar. Så att det här blir betydelsen, som det finns med här, att vara fylld, verklig, äkta, substantiell. Alltså om man har ett förråd fullt med musslor, det vill säga pengar, då har man någonting. Liksom. Det är inte bara man snackar om det, utan det är substantiellt, det finns. Om det kommer tuffa tider, då har man lite musslor att ge. Liksom. Ja. Andra tecknet i praktisera, det är att trampa med fötterna, att verkställa. Det är ju något aktivt, någonting man gör. Så här är det också att man är liksom inte passiv, utan att praktisera, det är verkligen att man gör någonting. Så sammanfattningsvis så blir det ju då att det är kombinationen med att någonting som är äkta, verkligt, substantiellt, tillsammans med att verkställa eller trampa med fötterna. För då gör man ju verkligen någonting. Det är någonting som är aktivt. Man pratar inte bara, utan man gör det verkligen. Skaparen. Här är ett tecken som kommer ofta. Vi se. Ja. Det första liksom delen av det här, det är bara ett ljud, säger Katsuki. Det är någonting som utfyllnad. Men det andra tecknet längst bort där, det är en kniv. Och det är inte det är inget svärd, det är inget vapen, utan det här är en kniv som verktyg. Så då tänkte jag, morakniv har vi här i Sverige. Det använder man karva, Emil i Lönneberga, han karvar sina små träfigurer. Och det här är någonting liknande, för att det här tecknet har betydelsen att man startar någonting genom att använda kniven, är det verktyg man använder först.
Det är då man startar ett projekt. Det första verktyget är kniven. Man börjar någonting. Så därför så har det betydelsen att börja. Och det är inte det att Gud bara tänker, eller man bara tänker, i det här fallet är det ju Gud. Gud inte bara tänker, utan han har den här kniven och grejer med den. Liksom. Det är ingen magi eller så, utan Gud grottar ner sig liksom och har sina verktyg där och jobbar på. Liksom. Vi ser vad det är. Jaha, nu blev det. Kanske inte, jag måste kolla om det här. Ja. Ja, det var andra delen. Jag måste kolla om det är mitt lilla citat, om det var det här jag ville läsa. Just att vad står det i Chonsonkyong om det här? Eller lite samma betydelse. När de kristna tänker på Guds skapelse av himmel och jord, fokuserar det på Guds allvetande och allsmäktighet och tror därför att han helt enkelt skapade genom sina ord. Skapelsen kom emellertid inte till genom någon typ av magi. Han skapade sina söner och döttrar genom att investera hela sin varelse med ett uppriktigt hjärta. Alltså det här förstår vi att Gud verkligen, han skapade någonting reellt, substantiellt. Så han är ingen trollkarl, det är ingen magi, utan han hade en process, han hade ett verktyg. Och så gick det till. Nu ska vi se om vi går tillbaka då. Ja, och andra tecknet då. Det är en kombination med att gå och sedan berätta. Och varför då? Jo, när man har använt kniven och så har man gjort någonting. Man har skapat någonting. Då, i det här fallet Gud, som vi pratar om Gud, då man gör någonting och sen går man ut och berättar att det här har jag gjort. Jag har byggt någonting, jag har utfört någonting. Och det är faktiskt intressant att om man läser skapelseberättelsen så efter varje dag så berättar Gud, ja men nu har jag skapat det här och det blev natt och dag första dagen. Och det, liksom, Gud hela tiden rapporterar, han berättar. Det är inte bara att han är på sin lilla kammare och hur den nu ser ut, men utan att han bara helt introvert gör massa saker och sen så pong är det färdigt. Utan efter varje steg så berättar han, det här gör jag och det här gör jag. Så det är också i måttet att vi ska likna Gud, vi ska vara som honom. Och det här är också någonting som man kan lära sig av Gud, att Gud rapporterar. Och då är det någonting vi måste ta till oss och göra likadant. Så när Gud har gjort något så berättar han det. Han håller inte tyst. Ja, och allt de här tecknen tillsammans då, det betyder då att utföra, att skapa, att bygga. Och den där har vi redan läst. Ja, just det. Och sen sista tecknet som också ingår i skapare, det är just den här ljusstaken. Alltså att i symbolen för skaparen finns också det här med att det är ett ljus, det är i centrum, att det är någonting levande, någonting som ger ljus just nu. Så om man sammanfattar skaparen, som är väldigt, jag måste säga, rätt så sammansatt tecken, det är att man börjar med en kniv för att skapa, det är liksom första, ett verktyg. Och man går för att berätta, nu har jag gjort något jättefint, så jag vill visa, ja. Och sen ljusstaken. Nej, det är att det ska vara tänt ljus i ljusstaken och den där veken som är i centrum. Ja. Ja, men det är det som är själva grejen. Det är inte liksom
det är mer en bild, en mer sammansatt betydelse. Okej, och sista tecknet, det är förälder. Vi pratar ju om Gud är himmelska förälder. Och det här är egentligen rätt så enkelt tecken. Det är pappa och mamma. Alltså det finns både pappa Gud och mamma Gud. Och den första då, symbolen för mannen, det är en man med helig yxa. Och vad är det då? Ja, det låter ju krigiskt. Men enligt Katsuki här så det är inte vilken yxa som helst. Utan det är en rituell yxa. Man slår inte ihjäl människor med den. Utan, eller det kan man ju för sig göra, men i det här fallet är det mer att en man som visar vägen och som skyddar sin familj, sitt folk. Och det här yxan, det anspelar inte bara att det bara är ett vapen, utan det är ett heligt verktyg, någonting som man använder i en religiös ceremoni. Någonting som banar väg och som hjälper. Så man kan tänka som Gud är verkligen någon som visar oss vägen om vi är beredda att lyssna. Någon som skyddar oss. Om det är problem så hjälper han till. Och naturligtvis hör det ihop med helighet. Så det passar liksom in att använda det här tecknet på Gud. Och nästa då är ju intressant. Mamma. Det här kanske en del kan. Det här tecknet det är sammansatt av två liksom tecken. Då. Det första är kvinna. Kvinna som sitter ner. Och de där 2 dropparna. Det tänker man, det är 2 bröst. Ja. Men då säger experten här, Katsuki, det är inte bara 2 bröst. Utan det är mer en symbol för själva bröstmjölken. 2 droppar. Och det är ju intressant. För bröstmjölken, det är ju det ultimate superfood som finns. Alltså det är det mest näringsrika som finns. Det gör att ett spädbarn som får bröstmjölk blir ju starka. All näring som barnet behöver finns i den här mjölken. Det skyddar mot alla infektioner. Det finns alltid där, alltså i bästa fall finns alltid där, är alltid tillgängligt. Man behöver inte gå och värma eller jaga eller någonting, utan det är bara ett flöde som finns. Så att det är intressant, de här 2 tecknen tillsammans, en man som skyddar, som visar vägen, med den kvinnliga sidan som alltid är närvarande, alltid finns att ge ut vad man än behöver. Det är alltså betydelsen himmelska förälder. Så det måste man ju säga, det är ju ett fantastiskt tecken. Om man kan ta till sig det här så är det ju otroligt. Så det här igen är mottot. Då. Om man läser igen. Låt oss bli sanna ägare av Chonilguk som praktiserar sann kärlek i likhet med vår skapare, vår himmelska förälder. Alltså det är människor som vill att vi ska bli aktiva människor som faktiskt gör någonting, som använder våra ben, våra händer, går ut och gör. Vi vet målet. Målet är inte nästa dag eller nästa vecka vad vi kan göra. Utan målet är faktiskt att skapa en ny nation. En ny nation av fred. Där vi alla kan leva tillsammans. Vi ska praktisera. Vi ska vara ett ljus för andra. Inte tomma ord utan någonting som verkligen gäller, som är äkta, som är sant, som är substantiellt. Vi ska ha liksom förråd fylld av pengar.
Någonting som verkligen finns. Ja. Och det här gör vi för att vi vill vara likadan som Gud, vår förälder. Allt som vi ser Gud gör ska vi också göra. Alltså inte bara tala, inte bara tänka, utan ta fram våra verktyg, använda DP i vårt vanliga liv, i vår vardag och få saker att hända. Inte genom att be om mirakel, utan sätta igång och jobba helt enkelt. Vår himmelska förälder som i sig ger en fingervisning om hur vi ska vara. Inte de här stereotyperna att en kvinna är sån och en man är sån, utan vi alla har det här maskulina och feminina inom oss. Vi behöver liksom inte hänfalla till ena eller andra sidan, utan alla har vi styrkan inom oss. Vi har beröringen med det heliga, känslan vart vi ska gå. Vi har känslan av att beskydda vår familj, våra vänner, de som är omkring oss. Alla har den känslan. Vi kan alla bli män med yxor, om man säger så. Och sen att kunna hela tiden vara en källa av kärlek, av näring till människor omkring oss. Precis som Gud är. Det är någonting som vi också kan förverkliga. Ja, så i det här så tänkte jag att vi börjar det nya året 2014, som också är det första året här närmast 2020. Ja, tack så mycket.